Har ni sett en sån maskin som står här? Och den står i Alfta hos Alfta Produkter och hos Stefan Hedlund och Stefan Karlsson som har blivit specialister på det här med att bygga till skogsmaskiner. De är specialister på mycket annat också i den här branschen. De ska ni få träffa idag här i Voxnadalen. Nu rullar vi! I den andra säsongen av serien Pelle presenterar möter jag företagare i Dalarna, Hälsingland och Gästrikland och pratar om företagarlivet, om dåtiden, nutiden och framtiden. Då har vi krypit in här i en relativt lugn vrå hos Stefan och Stefan på Alfta Produkter. Här är det slangar, det är mätare. Det är mycket grejer här. Var är det vi står någonstans, Stefan? Här står vi i det heligaste här provkörningsrummet. Här provkör vi alla hydraulenheter. Och i den här sitter det en Rexroth transmissionspump som vi har renoverat. Och när vi får in som ett totalras då går vi igenom och säkerställer att allting som plockar i sitter på rätt plats. Och sen efter det så då provkör vi dem. Så vi får värdena så vi vet att den fungerar. Och det här är alltså Alfta Produkter. Men vad är Alfta Produkter, den korta versionen? En korta version är det vi startade här 92-93 med sälja reservdelar till skogsmaskinen. Vi är uppvuxen här på Ösa en gång i tiden. Och sen har utvecklats det här företaget och sen har vi mera gått in mot industrin och lösningar till industrin med hydraulsystem och elektronik. Och vi bygger mycket speciallösningar till industrin och får tag i komponenter som de vill ha. I grannrummen här så finns det rena rymdmaskinerna, så ja, månlandarna ser de ut som. Det är skogsmaskiner som planterar på löpande band. Tjup, tjup, tjup. Ja. Det är teoretiskt att sätta ner en planta var tredje sekund. Och i det här konceptet som vi är en samarbetspartner till PlantmaX, där det använder vår markberedare Mediflex. Och den sitter midjan på skogsmaskinen och vänder upp en tilta som en harv och sen kommer att köra över med bogehjulen. Och sen sitter en gube i en hytt. Och matar med planter så går armarna ner och sätter. Så det går som en spindel. Men du Stefan, hur började allt det här? Hur kom det sig att du och kompanjonen Stefan drog igång det här? Ja, det är väl jag och en annan som drog igång det här 92 då. Och han hoppade av i 6 år höll vi på. Då. Så kom Hedlund in då. Han är med teknisk bakgrund och med lösningar, duktig på hydraulik och el och har näsa för sånt där. Har han bra timing? Ja, duktig på allting, det måste man vara. Mm. Ja, han löser allting från elektronik, elsystem och hydraulik. Och det är mycket som man vet sammanhanget i allting. Att det, ja, man kan programmera styrenheter och allting. Men du berättar för mig också att det var egentligen när ni fick gå ifrån Ösa som det började spira idéer kring eget företagande. Ja, jag fick kicken från Ösa på början på 90-talet. Och sen så konsulta lite och sen så lämna hitta på någonting. Så vi drog igång och hade ett litet möte, ett par, tre minuter. Jag och kompanjonen så bestämde att vi startade någonting då. Så då, och det vi var duktiga på, det vi visste på, det var ju reservdelar till skogsmaskiner. Jag som inköpare och min kompanjon då, han var ju med på marknad. Han hade kontaktnät utåt. Så det har vi byggt upp då. Men så har vi vidareutvecklats, vi har ju blivit jättebreda då. Så i dagsläget så är vi ju 19 anställda här då. Men kunde du tänka dig då att det skulle bli så här? Nej, vi har aldrig funderat. Om vi har en idé så har vi ju, nu fixar vi det, bygger ut här. Vi har byggt ut det här företaget i 5 etapper här. Bara öka. Jag sa ju till min kompanjon för
år sedan. Nu vill jag vara ledig varje fredag för att trappa ner. Jag är pensionär om en par dagar. Ja. Men det gick gott fanders. Ja. Det gjorde det. Ja. Ja. Men en maskin ska till Brasilien, den andra ska upp till norra delen av Sverige. Ja. Och sen är det två till också som är bokade och de kommer sticka utrikes också. Och sen blir en fortsättning nästa år här, då får vi se hur det är bokade maskiner då också. Då. När du jobbade på ÖSA tidigare i ditt liv, tänkte du någon gång på att du skulle kunna bli företagare på egen hand? Nej, det är slumpen bara tillfälligheterna. Mm. Jag är ingen direkt företagare. Vad är du då? Det är som vanligt. Ja. Nej, men vi är ett jättebra gäng här som jobbar. Då. Jätteduktiga medarbetare. Och vi går bra ihop allihop. Här. Vad skulle du säga är det roligaste med det här jobbet, det här projektet som ni driver? Ja, det är lilla, men vi har så mycket projekt. Mm. Det är inte bara det, utan vi har ju pumpar här och vi har ju parkestår och ventiler bygger vi. Det har vi glömt att visa. Vi har ett bygge riktningsventil här också. Då. Och det kommer att utvecklas mer under det här året. Då. Men vad är roligast att hålla på med, tycker du, i det dagliga arbetet? Ja, allting är roligt. Det går ju bra. Liksom. Och tiden går, dagen går så jättefort. Det är måndag och sen är fredag på en gång. Och när du kopplar av, vad gör du då? Då jag vill ut och springa så mycket jag kan. Då. Så. Vad händer i hjärnan när du springer? Kommer det nya idéer och utveckling? Då kopplar jag bort allting. Då är jag frid liksom, ute i skogen. Och liksom, då kopplar jag bort allting. Då tänker jag bara, nu ska jag upp på en höjden. Nu ska jag dit och neråt. Så det är avkopplande. Ut och rensa hjärnan. Hur är det att verka i Alfta och Voxnadalen? Ja, men det är toppen här. För inom här, alla komponenter... Och allting liksom med svets och plåt och bearbetning, ventiler. Det finns rubbet här. Så vi har bra samarbete här. Vi köper av varandra. Om vi gör någon ritning här som är brådes med, skicka iväg en fil. Ja, dagen efter har vi den klar. Då vi hjälps åt här. Då. Vad är det med folket här? Är de extra kluriga och duktiga? Nej, vi känner varandra. Det är det. Närheten? Närheten och vi vet vad vi hjälps åt här. Då. Utav det här korta samtalet så förstår jag att man kanske inte ska tänka så mycket när man drar igång någonting utan bara köra. Almi brukar ju ge oss lite tips till företagare, men vad är ditt tips? Ja, men det är, om du har någon idé så förenkla det liksom, annars ångrar det liksom. Kör på bara. Och ofta så går det liksom om man har lite idéer och lite vilja och sånt där, det löser sig. Du behöver inte göra för stora planer utan kör på den magkänslan. Det har ju vi gjort hela tiden här. Då. Hur ser framtiden ut då för Alfta produkter? Ja, den ser jättebra ut här. Då. Så det här vi kommer att växa här och få in nya samarbetspartner också. Då här då. För det blir generationsskifte måste det till snart. Så vi får sikta på det om 5 år någonting. Hur blir det? Har ni redan börjat lära upp efterträdarna? Jo, ja. Vi har anställt ny platschef här och yngre folk har vi tagit in. Så vi har en jättemix här bland åldrarna. Så vi satsade på det för ett par år sedan. Då. Och de har smält in jättebra här. Då. Såg jag inte någon pensionär också smyga omkring här? Deras erfarenhet, vad finns att säga om dem? Ja, jättebra. Vi har ju hyrt in 3 pensionärer nu då, som hjälper till här. Då. Vi har ju ganska mycket att göra och det är guld värd att ha dem. Och de trivs också komma hit en kortare tid också. I det här jobbet, hur mycket uppfinnare behöver ni vara? Nej, det är varje dag. Det är lösningar hela tiden. Ja, det är hela tiden. Är det någonting som jävlas om en? Men då vi har en lösning på allting. Sällan vi misslyckas med någonting. Toppen. Stort tack Stefan för att vi fick hälsa på här. Och nu ska jag ta plats ute i den här stora maskinen tror jag. Åka ut i skogen och kapa lite träd. Vi hörs nästa gång. Ha det så bra. På Almi arbetar vi med företag som växer och utvecklas. Jag träffar många företag som står inför en satsning som kräver en finansiering. Det kan exempelvis handla om en maskininvestering, en etablering eller ett uppköp. Vänd dig till oss på Almi om du behöver kapital inför en satsning.